På Folkbildningsrådet så är vi ju inne i en fas av återrapportering just nu. Vi har precis lämnat vår årsredovisning till regeringen, lade den på lådan igår och fokuserar nu på en rapport som vi ska lämna om en månad ungefär. Där vi har i uppdrag att göra en samlad bedömning av i vilken utsträckning folkbildningen lever upp till statens syften med stödet. Ger statsbidraget de effekter man vill ha? Och jag har haft som ambition sedan jag började som generalsekreterare att vi ska försöka skära ner lite grann i våra texter. Vi kan bli lite mer kortfattade, kärnfulla, tydliga för att öka tillgängligheten för läsare i det vi skriver. Och här skulle man kunna korta rejält från 45 sidor eller något sånt till ett kort ord. Ja, folkbildningen lever upp till statens syften. De är breda och stora och vi gör oerhört mycket för att svara mot dem. Så kan man kombinera med eller lägga till ett antal tabellbilagor där vi visar på hur många människor som deltar, på hur många platser verksamheten finns, vilken mångfald av människor som deltar, vad som händer när deltagarna går vidare. Vi vet inte precis det som Johnny frågar efter, men vi vet ganska mycket om vad som händer när man tar steget vidare från folkbildningen. Det skulle kunna räcka, men jag tror att vi kommer lägga ut texten mer än så även i år. Folkbildningen gör nytta på så väldigt många olika sätt. Ett Sverige som håller samman är rubriken för dagens möte. Och man kan ju i tanken experimentera med hur det skulle se ut om folkbildningen inte fanns. Ibland är inte effekterna av det som ni gör så tydliga varje dag, men tar man bort det så ser man tydligt vad är det som saknas, vad är det som händer, vilka möten blir inte av. Ett Sverige utan den infrastruktur för bildning och utbildning som folkbildningen utgör, utan alla de mötesplatser som skapas, utan allt arbete som görs för att filterbubblor ska spräckas, för att motverka faktaresistens, alternativa fakta, allt det här som cirkulerar i vår värld just nu. Folkbildningen består av 164 organisationer och så kommer det till ett antal lokalavdelningar och filialer som hela tiden, varje dag, strävar efter att göra mer nytta, att uppfylla sina egna syften och mål på ett bättre sätt, att hitta de som verkligen, verkligen behöver verksamheten. Och det här gör man med ett kraftfullt stöd från det offentliga, ett stort förtroende för att vissa utmaningar är ideella organisationer bättre lämpade för att ta sig an. Inte bara att de också kan göra det, som Anna sa, utan faktiskt bättre lämpade för att ta sig an och få det att hända än myndigheter, kommuner och andra offentliga aktörer. Det är något väldigt unikt vi har i Sverige idag och vi kämpar varje år för att hitta olika sätt att fånga det där, att verkligen visa det också i tabellbilagorna. 20 miljoner deltagare i kulturprogram, över 1 miljon deltagare i studiecirklar. Kom ju en ny rapport från Myndigheten för kulturanalys bara i förrgår med väldigt mycket material om hur stort och brett vi når ut. Allt det här kommer vi rapportera om och vi kommer förstås också peka på ett antal områden där vi skulle kunna göra ännu mer. Där syftena skulle kunna uppfyllas i ännu högre grad. Det finns grupper av människor som deltar i mindre utsträckning än andra men som kanske är angeläget att nå. Det finns brister i fråga om till exempel jämställdhet. Det kommer vi prata lite mer om på vår egen konferens i eftermiddag. Det finns geografiska områden där verksamheten inte är lika spridd som på andra ställen. Men det är naturligt. Folkbildning är utveckling. Vi kommer aldrig bli färdiga. Vi kommer aldrig säga att nu är vi ända framme. Folkbildningen är klar. Utan det ligger liksom i sakens natur att vi måste leta efter de där utvecklingsområdena också. Innan vi ska lämna in den här rapporten, den samlade bedömningen, så ska vi lämna in ett budgetunderlag till regeringen. Vi ska prata om pengar. Jag är glad att vi kunna konstatera att vi kommer skriva om en del av de saker som ministern tar upp. Det betyder att de landar inte helt tokigt i relation till vad man förväntar sig.
Framförallt kommer vi peka på två saker. Dels, precis som Anna nämner, den stora grupp människor som behöver få komma in i folkbildningen. Alla de människor som har tagit del av asylverksamheten men som beviljas uppehållstillstånd och finns i en etableringsfas och som behöver få komma in. Både i vår ordinarie verksamhet och i särskilt riktade satsningar som till exempel etableringskurs på folkhögskola. Studieförbunden står redo, vill ta emot, vill göra mer. Men för att kunna göra på ett kraftfullt sätt så behövs det pengar. Så enkelt är det. Man kan experimentera med siffror och man kan tänka att om varje människa som kommer in ska få en satsning ungefär i nivå med vardagssvenska så skulle 150 miljoner kronor leda till att 50 000 människor får plats i verksamheten. För det andra så kommer vi prata om den mer tråkiga sidan som inte är jätterolig att prata om i ett sånt här härligt tillfälle som gärna blir en stor hyllning av folkbildningen. Och det är att bidraget har urholkats. Deltagarveckans värde har minskat på folkhögskolan. Det ser likadant ut på studieförbunden. Det har inte ökat i takt med löner och priser. Särskilt så är ju det en utmaning när lärarlönerna går upp och det gör satsningar på det ordinarie skolväsendet. Det gör att det blir svårare att rekrytera och behålla den nyckelkompetens som lärarna är på folkhögskolan. Det är jättetufft. Jag har under det här knappa året som jag har haft det här jobbet rest runt en del och träffat ganska många företrädare. Och det är ett bekymmersamt läge faktiskt. Vi ser att mer än 2/3 av folkhögskolorna går back på helheten. Tittar man bara på folkbildningsverksamheten så går ännu fler back. Pengarna räcker inte. Det är svårt att vara det kvalitativa alternativet som man vill vara. Jag bedömer att vi fortfarande är det, men det kommer till en punkt när det inte går längre. Vi tittar på vad som skulle hända om vi gör justeringen inom ramen för nuvarande anslag. Alltså att vi ökar deltagarveckans värde. Den direkta konsekvensen blir ju att färre människor får ta del av folkhögskolan. Vi vill inte ens tänka det. Och vi ser ju också att effekten för folkhögskolorna blir ju inte nödvändigtvis direkt bättre. Eftersom det handlar också om att man behöver ha vissa volymer för att kunna driva verksamheten på varje plats. Vår bedömning är nu att en ökning av anslaget med 215 miljoner skulle möjliggöra dels en justering av deltagarveckans värde, dels att 2000 nya platser tillskapas för att vi ska kunna ta emot de här nya grupperna som behöver folkhögskolan. Så det kommer vi skriva i vårt budgetunderlag som vi snart lämnar in. Folkbildningen kan och vill göra så mycket mer. Det tycker jag är främsta styrkan. Man vill hela tiden mer. Bidraget är inte tämbart hur långt som helst. Det kommer till en punkt där det inte går längre. Och vi hoppas att det förtroende som visas folkbildningen, den uppskattning och de förväntningar som ställs också ska speglas i den budget man lägger för nästa år och för kommande år. Och jag hoppas att den dag vi har idag ska ge ett gott underlag för varför det är så viktigt. Tack för att ni har bjudit in till detta och tack för alla. Att alla ni har kommit, hoppas att det ska bli en givande dag.